Grattis Myran! Tack! Vad säger du om matchen? Fan, det är... Ja, men det är en tung match här. Villa gör allt liksom. Så står det deras makt för att försöka ta hem matchen. Och vi... Ja, men fan, vi håller emot och håller emot. Och så, ja, är vi faktiskt effektiva framåt. Grym insats här idag från din sida. Tycker vi är riktigt starka över hela matchserien. Så att, grattis till SM-finalen! Ja, tack!